Ja, på skylten här bakom mig så står det många fler namn på, men olika sjukdomar har gjort att vi har varit tvungna att lägga om. Så att jag kommer att presentera det här vi står för och bjuda upp ett par kollegor alldeles på slutet. Vi kan ta upp bildspelet, tack. Så. Vi kan ta nästa bild. Först måste jag säga något om vad klimatriksdagen är, eftersom många, vi märker vid våra monter här borta att många har inte hört talas om det. Klimatriksdagens förebild är de svenska folkriksdagarna för rösträtt som var i slutet på 1800-talet och som var en viktig kraft för att Sverige skulle få allmän och lika rösträtt 1921. Och det var alltså folk underifrån som drev på för att riksdagen, den vanliga riksdagen då, inte gjorde sitt jobb. Därför startades världens första klimatriksdag 2014. Därför att de svenska politikerna gjorde inte sitt jobb och se till att driva på för en kraftfull klimatomställning. Då hade vi debatterat klimathotet i 20 år utan att det blev tillräckliga åtgärder. Klimatriksdagens idé är att samla in förslag från det svenska folket och arbeta fram rapporter och motioner utifrån det. Sen dess har vi har haft klimatriksdag varje valår, 2014, 2018 och nu senast 2022, där vi fick in 150 motioner. Jag kommer tillbaka till dem sen. Det jag tänkte fokusera på nu, ni som kanske lyssnade till Allians för rättvis klimatomställning om att Sverige behöver öka takten när det gäller klimatomställningen. Vi i klimatriksdagen ingår i den alliansen. Men hur ska det då gå till? Vi har gjort ett försök. Vi har gjort en omställningsplan för Sverige. Vi tar nästa bild. Det vi behöver komma ihåg då är att klimatkrisen är en av många oroande faktorer i samhället idag. Vi har en ekonomisk kris, en social kris, en säkerhetskris. Vi har en ekologisk kris med artdöden. Allt det här kan kokas ihop till att vi lever i ett allt mer sårbart, ett uppenbarligen sårbart samhälle. Vi har trott att det här samhället är tryggt. Vi har trott att allting kan rulla på som vanligt och att matvarorna kommer att finnas och att elen kommer att komma fram och att bensinen kommer att finnas i tankarna när vi behöver det. Men så är det inte längre. Vi håller uppe det här systemet fortfarande, men många fler människor börjar känna att det vacklar. Och den oron tar sig olika uttryck. Ett antal människor bestämmer sig, det här vill jag göra någonting åt. Många människor försöker höra efter vilka kan ge oss de enkla lösningarna på det här så jag slipper oroa mig. Och det vi ser i klimatriksdagen är att det finns inga enkla lösningar på det här, de här hoten. Det är komplexa problem som kräver komplexa lösningar. Och det här har vi försökt tänka kring. Vi tar nästa bild. Tack. Och den här klimatomställningsplanen, den har två utgångspunkter. Vi behöver en klimatpolitik i Sverige som är i linje med Parisavtalet. Parisavtalet sa att den globala temperaturökningen får inte öka med helst mer än 1,5 grader jämfört med före industrialismen. Idag har vi 1,1 grader. Vad skönt, nu fick jag sköta den här själv. Underbart. Det andra, utifrån det så har vi tittat på forskarrapporter som visar att för att Sverige ska kunna bidra till det här så måste Sverige sluta påverka klimatet senast 2035 och nå nollutsläpp. Det vill säga 10 år tidigare än vad regeringen och riksdagen har bestämt för Sverige idag. Så vi behöver en plan som når målen 10 år tidigare. Det är vad vi har försökt jobba efter. Var ska jag sikta den där? Så.
utgångspunkten från måste vara en nationell koldioxidbudget. Det betyder att forskarna har globalt definierat att vi kan bara släppa ut så här mycket fossila koldioxidatomer i atmosfären till innan vi slår i taket. Och då har man räknat om hur stor den är för Sverige. Och Sverige måste ha en politik som rättar sig, håller sig inom ramen för den koldioxidbudgeten idag. Det svenska klimatpolitiska ramverket gör inte det. Jag kommer till det. Så, vi behöver hitta åtgärder som leder till att vi håller oss inom ramen. Och det vi i klimatriksdagen har lagt till, när FN har definierat den koldioxidbudgeten för de fossila bränslena. Men man säger samtidigt att den budgeten kan minska med upp till 40% eller öka beroende på hur vi hanterar våra naturliga biosystem, ekosystem, det vill säga skogar, mark och vatten som tar upp koldioxid. Om vi inte sköter dem rätt så kommer vi till exempel elda en massa biobränslen istället för fossila bränslen. Då kommer den fossila budgeten inte att hålla. Så vi har också försökt titta på hur Sverige hanterar sina biogena utsläpp, det vill säga från skogar, biobränslen och så vidare. Men också upptagen, skogen lagrar skog. Det har vi försökt titta på. Vad är det här då med en koldioxidbudget? Liten crash course i klimatvetenskap, ska vi se här. Jag kanske inte syns den här lilla pricken här. Jag skiter. Det här kolet existerar i en cykel i våran planet och kolet är den viktigaste byggstenen i allt organiskt liv. Det äldsta kolet som vi eldar idag, olja som vi hämtar från berggrunden, hamnade i berggrunden för 150-300 miljoner år sedan. Så det är väldigt gammalt kol som vi flyttar från berggrunden upp till atmosfären med hjälp av fossila bränslen och cementproduktion. Men också påverkar vi kolcykeln genom att vi har avverkat en massa skog, skogsskövling. Vi påverkar genom att vi har utvidgat jordbruket och skapat en ohållbar köttproduktion som påverkar klimatutsläppen. Men när vi tittar på den här kolcykeln så behöver vi förstå att vi kan inte bara ersätta de fossila bränslena med biobränslen. För då kommer vi fortfarande att föra till en massa koldioxid upp i atmosfären. Det här måste göras klokt och det är det vi har försökt räkna på. Sverige eller världen har ju ökat halten koldioxid i atmosfären med 50% sedan 1850. Det är väldigt, väldigt mycket på 150 år. Man har aldrig sett i den naturliga historien att koldioxidhalten har ökat så snabbt på grund av naturliga processer. Och det beror på att vi har flyttat gammalt kol från berggrunden upp i atmosfären. Hur stor är då vår kvarstående budget, koldioxidbudget, för de fossila bränslena? Om vi räknar om FN klimatpanel senaste beräkning för världen och tänker till Sverige så är den ungefär 296 miljoner ton fossila koldioxid kan vi släppa ut innan vi slår i för att hålla oss väl under 2 grader. Ja, hur mycket är det då? Vi ska titta. Om vi vill hålla oss under 1,5 graders målet som ju egentligen forskarna säger att det är det vi borde klara, då har vi bara 184 miljoner ton kvar att släppa ut. Och ska vi ha en större chans att klara 1,5 grader så är det 67% chans. 50% chans låter ju lite dåligt. Det är som att singla slant med vår framtid. Men då ser vi att Sveriges årliga utsläpp, de är idag 48 miljoner ton fossila utsläpp. Då fattar man ju att
ja, det här, vi har förbrukat ju vår budget på 2 år om vi ska klara 1,5-gradersmålet. Det vi har räknat på är att en rimlig chans att klara det här 1,7-gradersmålet i alla fall. Men det är svårare än vad vi trodde. Den här kurvan är det vårt resultat. Och det ser ju, ja, vad säger det? De här ränderna är olika sektorer inom våran samhälle. Men det vi kom fram till när vi tittar på vad man kan göra inom transport, inom industri, vad det gäller internationella flyg och båtar som tankar i Sverige och jordbruket och så vidare. Det är att vi ändå hamnar på att släppa ut 385 miljoner ton fossilt koldioxid. Det vill säga att vi klarade inte FNs ambitioner i den här planen. Och då jämför man med de svenska klimatmålen idag. Om de uppfylls så kommer Sverige att släppa ut någonstans mellan 600-800 miljoner ton fram till 2045. Och då förstår vi att då överskrider vi den tillgängliga budgeten med nästan 3 gånger. Vi ska titta lite grann på vad vi kan göra med för att faktiskt klara det här målet. En sak som vi behöver komma ihåg det är att de fossila utsläppen, det är den blå stapeln där i Sverige. De är mycket mindre än vad som skogar och avverkning och pappersmassaindustri och vatten släpper ut. Det är den orangea, skogsproduktionen, det orangea fältet. Vi avverkar mycket skog. Så ni ser, vad vi har tittat på i våran plan, det är att till 2035 så har vi minskat de fossila utsläppen så mycket vi har kunnat. Men så har vi också ställt om det svenska skogsbruket så att de utsläppen minskar mycket mindre. Och även utsläppen i vatten. Det här var en jättekrånglig kurva, men det viktiga här det är det är den här svarta linjen där som visar hur vi sänker de biogena utsläppen och ökar skogarnas och vattnets förmåga att ta upp kol genom olika åtgärder. Då ser vi att vi kan lagra 400 miljoner ton koldioxid i våra svenska skogar och mark och vatten fram till 2035. Det vill säga mer än vad vi släpper ut. Men det kräver en annan skogspolitik framförallt. Vi har försökt tänka systematiskt, systemiskt. Vi behöver en stat som driver på, som sätter tydliga ramar och som sätter in investeringar inom hela området, som sätter igång omställningen. Vi har inte tid att vänta på marknadslösningarna. Staten behöver ta ledartröjan och behöver ta ledarskap i EU också. Och det är viktigt för att människor ska acceptera den här omställningen, att de åtgärder som sker är rättvisa och att de utjämnar de sociala skillnaderna och att de skyddar de som blir utan jobb. För många kommer att bli utan jobb när vi tar bort fossilverksamhet. Men det skapas också många jobb inom energiproduktion, inom energieffektivisering och när man producerar gröna produkter och så vidare. Och inom jordbruket kan vi skapa många jobb. Det ska vi titta på lite. Samhället behöver vara, hela samhällsplaneringen behöver vara integrerad med omställningen. Vi pratar om en strukturomvandling. Vi pratar inte om att man ska ta några reformer här och några reformer där. Det politiska ledarskapet behöver gå ut och säga att nu kommer Sverige att genomgå en strukturomvandling. Den kommer att ta 10-15 år. Det kommer att vara hard work för många. Men vi kommer att klara det om vi gör tillsammans och om vi skyddar de som är mest utsatta. Och vi behöver proaktiva åtgärder. Uppe i Stockholm så är det väldigt få som inser att Mälaren, som är dricksvatten täckt för 3 miljoner människor, kommer att bli en havsvik om 40-50 år.
då kommer hela Stockholmsregionen, Mälardalen, att vara utan dricksvatten. Och det är jättestora investeringar som krävs för att hämta dricksvattnet någon annanstans ifrån. Varför kommer Mälaren att bli en havsvik? Jo, även om vi stoppar utsläppen nu så kommer havet att stiga. Och havet kommer att stiga så snabbare och snabbare så att det till slut övertrumfar den naturliga landhöjningen som finns i Stockholm och norröver. Skåne har inte någon landhöjning längre, så där börjar man märka av havsnivåhöjningarna redan idag. Det finns många kommuner i syd som börjar bygga vallar och valla in och börjar ha planer för hur man ska klara en ökad havsnivå. Länsförsäkringar har sagt, vi kommer inte att försäkra nya hus som byggt närmare än 2 meter ovanför havsnivån. Lägre. Vi vill inte försäkra de husen längre. Och det är något att tänka på, att det börjar krypa in i den svenska vardagen, att man inte får försäkra sitt hus. Det kommer att bli mer och mer. Därför behöver vi proaktiva åtgärder för att möta det här redan nu. Sen har vi ju haft energikris. Jag kommer till den landet strax. Eller vi har energikris. Men vi behöver ett effektivare energisystem som dels handlar om att energieffektivisera, och det handlar om att minska utsläppen där de finns. Det vill säga framförallt genom att skärpa EUs utsläppshandel med utsläppsrätter. Det är det som vi kan göra de största vinningarna när det gäller att minska utsläppen inom energiområdet. Vi behöver ta bort all plast från sopförbränningen. Det eldas jättemycket plast i Sverige idag och används till att värma hus. Men det funkar inte, för det släpper ut väldigt mycket koldioxid. Och så behöver vi energieffektivisera framför allt. Visste ni att om vi sänker vår energiförbrukning med 5% så kan hela den här ökningen av elpriserna som vi nu ser kommer att försvinna. Därför att då får elbolagen sälja mindre el och då behöver de anpassa priserna efter det. Sverige kan bygga ut vindkraften framförallt ute till havs med upp till 5 gånger mer än vad vi har idag. Solkraften, den kan vi bygga upp till 30 gånger mer än vad vi har idag. Och solkraft går väldigt fort att bygga ut. Problemet nu är att de hinner inte leverera solceller till alla husägare som beställer solceller nu. Så det är väntetider på 1/2 år, 8 månader idag. Men det går väldigt fort att bygga ut solkraft. Även i stora system. Och för att det ska gå fortare så behöver staten förenkla tillståndsprocesserna. Och sen behöver, ni har ju sett att det finns motstånd mot vindkraft. Det beror på att det internationella bolag som kommer att bygga vindkraft. Och de som kommuner som drabbas, de får ingenting av inkomsterna. Så man behöver börja skapa system där kommuner som godkänner vindkraft och andra sådana anläggningar i sådana områden, som gruvor, ska få mer av ersättningen. Det här kan öka Sveriges elproduktion. I princip nästan fördubbla den, men med 70-80% kan den öka fram till 2035. Nu är det många som tycker att vi inte ska satsa på ett högenergisamhälle, utan försöka vara mer leva energisnålt. Den scenariot finns också. Vi har försökt tänka vad som är möjligt att få politiker idag att acceptera och jobba för. Och då ser vi det här som en framkomlig väg. Något om energikrisen just nu. Problemen är det här. Att vi har ett konstlat marknadssystem där vi har skapat 4 elområden i Sverige som är helt marknadsstyrt. Vilket gör att skåningarna får jättedyra elräkningar och norrlänningarna får låga elräkningar. Och det är den dyraste producerade elen som sätter prisnivån. Så om någon ringer till Karlshamnsverket och säger att nu behöver jag er el, starta ert oljekraftverk, den är väldigt dyr, så kommer den att bestämma priset för all el i det området.
Och cirka 20% av den el vi producerar idag går på export. Och det styr våra priser väldigt mycket. Och sen har vi då en ökad efterfrågan på grund av att Ryssland har dragit ner gasleveranser, som man måste producera el på annat sätt. Det blir brist vad gäller produktion. Och hälften av Frankrikes kärnkraftverk har stått i somras på grund av klimatförändringarna, det vill säga på grund av utökad torka och vattenbrist och för varmt kylvatten. Så de som säger att kärnkraften alltid är planerbar och stabil, de har en del att bevisa. Vad är lösningarna? Det har inte vi alla svar på, för det här. Sverige måste gå ut med en stor energisparkampanj nu för den här vintern. Det är jätteviktigt. Om varje svensk förmår spara, varje företag förmår spara 5% av sin elkonsumtion, då kommer inte vi ha något elproblem i vinter. Och vi kommer inte ha superhöga elräkningar. Det räcker med 5%. Du ska duscha 5% kortare tid. Eller ta bort en dusch om veckan eller något, så har du löst problemet. När det gäller just duschen då. Och sen behöver vi öka satsningarna på sol och vind, framförallt i södra Sverige, öka takten. Vi behöver investera i överföringskapacitet, det här elnätet. Vi behöver minska, det finns många bolag som har elsubventionerad el. Alla som vill bygga datahallar i Sverige får i princip skattefri el. Och då pratar vi jätterika bolag som Google och Facebook och Amazon. De får subventioner om de bygger datahallar i Sverige. Ja, men vi vill vara med i IT:s framtiden, säger Sverige då. Men det är fullkomligt fel signal. Det är klart de ska betala samma elpriser som alla andra. Och vi behöver satsa mycket på energieffektivisering nu. Storsatsa på bostäder. Och sen är det väldigt dumt att så många nu vill gå in med prissubventioner. Alltså man pratar om pristak och så vidare. Det enda det kommer att leda till är att efterfrågan på el kommer att öka. Och det är det sista vi vill. Man behöver kompensera utsatta företag och hushåll. Men då får man göra det med åtgärder som inte är kopplade till konsumtionen av el, utan en annan kompensation. Det finns många åtgärder man kan göra för att energieffektivisera och ställa om industrin. Jag går inte in på det nu. Den kan läsa vår omställningsplan sen. Transportsektorn är en av våra stora den är lite seg att klicka fram det här. Det är därför jag gör lite konstpauser. Men transportsektorn är en av våra stora utsläppare. Och det är ett korttidsperspektiv. Eftersom vi vet att köper en bensinbil idag så rullar den på våra vägar 15-20 år. Därför säger vi att vi måste förbjuda bilar med förbränningsmotor, nya bilar, redan från 2025, alltså om 3 år. Då får man bara sälja bränslecellbilar, elbilar, då som vanliga bilar, personbilar. Sen behöver vi fördubbla satsningarna på kollektivtrafiken här och nu, och cykel- och gångtrafik. Och som det är nu så planeras all vägar. Det planeras efter prognoser av hur Trafikverket tror att trafiken kommer att öka i framtiden. Ja, då behöver vi en väg där. Det kommer att öka med så många procent. Då behöver vi en väg där. Vi säger att vi måste integrera transportplaneringen i klimatplaneringen. Det är klimatmålen som ska styra vilka vägar och järnvägar vi bygger. Det som är det stora problemet, varför vi inte nådde målen i det här, det är framförallt att flyg och båtar som kommer till Sverige, de tankar i Sverige och så åker de ut igen. Och det är de där två gröna och blå kurvorna överst. De står för väldigt stor del av transportsektorns utsläpp. Och ni ser när vi har kommit till 2035 så står de för 70% av utsläppen. För att här kan inte Sverige göra annat än typ begränsa flygtrafiken.
Vi kan säga, ja, men man får bara en kvot på en flygresa var tredje år eller något sånt. Det är svårare med båtarna därför att det kommer att påverka vår import och export. Hur begränsar vi det? Och hur snabbt kan vi göra det? För det kommer att dröja innan vi har alternativa bränslen för båtar och flyg. Det vi kan se idag är att om vi ska producera biobränsle så är det framförallt för våra fartyg. Inte för att vi ska köra omkring med personbilar. Vi behöver styra trafiken på då så sätt att den minskar med 20-30% och vi har förslag på åtgärder för det. Skogen har jag pratat om. Att den kan vara vår räddare, men den kan också vara en sak som förvärrar problemet. Förlåt. Så. Här ser ni hur mycket koldioxid som kommer från olika områden i samhället. Och ni ser att den fossila stapeln är mycket mindre än den biogena stapeln. Det som är skillnaden här är att skogen tar upp kol när den växer. Det är därför det inte syns i statistiken. Men för att skogen ska kunna vara till hjälp så kan vi inte avverka en massa och göra biobränsle av det, utan vi vill ha övergång till kontinuitetsskogsbruk, det vill säga ett skogsbruk utan kalhyggen, för kalhyggen är en klimatbov. Det tar upp till 100 år innan ett kalhygge till fullo har kompenserat med nyväxande skog, innan det har kompenserat för de utsläpp som har orsakats. Upp till 100 år. Och vi hörde på Allians för klimat, rättvis klimatomställning, de sa att vi har bara 10 år på oss. Den här ekvationen håller inte. Så gå över. Till höger ser ni en typisk plantageskog. Till vänster ser ni en skog som brukas med kontinuitetsmetoder. Och så behöver träindustrin framförallt producera långlivade träprodukter. I princip 80% av allt som avverkas i skogen bränns upp inom 2-3 år. Genom papper som bränns eller genom energi i fjärrvärmen och så vidare. Och staten behöver ta ett ansvar för övergångskostnader. Långlivade träprodukter, det är till exempel möbler och hus, att bygga mer hus i trä. Och vi behöver skydda mer skog permanent. Idag är bara 7% av den svenska skogen skyddad. Det behöver öka ordentligt. Jordbruket har vi en rapport borta i våra monter som handlar om att hur Sverige kan ställa om till ett regenerativt jordbruk som förbättrar jordens kvalitet. Maten får bättre kvalitet och vi lagrar mer kol i jorden. Jag kommer att hoppa lite här, säger jag, för att på senaste klimatriksdagen fick vi in 150 förslag och vi röstade fram 12 förslag som vi försöker leverera nu till svenska politiker. De 150 förslagen kom från vanligt folk, som ni som sitter här. Partierna tyckte inte om de här förslagen. Det var egentligen bara Miljöpartiet och Vänsterpartiet som inte var negativa till något av förslagen. Så det visar att vi hade en del arbete att göra. Sen var det 3 partier som inte orkade svara, förutom SD som sa att vi tycker inte om något av de här förslagen. Men temat för senaste klimatriksdagen var människan i klimatrisen. Det har pratats mycket om hur ska vi få människor att gå med på omställningen. Jag ger 5 minuter till mina kollegor i expertgruppen för psykologisk klimatomställning och berätta om sin rapport Människan i klimatkrisens tid. Ni kan ta med den där mikrofonen som hänger där uppe. Ja.
Hej, hej. Vi fick några minuter nu för att ta den och visa upp den. För att göra lite reklam för vår specialrapport. Människan i klimatkrisens tid. Hälsorisker, psykologiska hinder och motståndskraft. Vi har försökt belysa sådana frågeställningar som vi tycker har kommit i skymundan i klimatsamtalet. Alltså i samtalen om klimatkrisen. Så vi har grävt i psykologi och sociologi, samhällsvetenskap, filosofi för att sammanställa något som kan belysa ämnen som har med omställningstakten att göra, som har med acceptans att göra och som har med hälsoaspekter att göra. Vi har skrivit den här rapporten, del 1 står vi och en tredje person för. Och den heter Att vilja, kunna och gemensamt klara av. Sen finns en del 2 som en grupp läkare inom föreningen Läkare för miljön har skrivit. Och den handlar förstås bland annat om fysiska hälsokonsekvenser av klimatkrisen. Vi har skrivit om ledarskap, om utbildning, fortbildning, om det som kallas idag för resiliens, det vill säga motståndskraft. Torbjörn har varit inne på vad som krävs av samhället för att klara av klimatförändringar, och vi har även belyst vad som behövs för individuell motståndskraft. Vi skriver om aktivt hopp och allt möjligt sånt, och vi är väldigt stolta över vår rapport, och den finns att ladda ner på nätet, och den finns även att köpa i den här tryckta formen i vår monter. Och nu vill jag fråga min kollega här Gunilla, om du skulle sammanfatta vår rapport i 3 ord som du omhuldar, vad skulle det vara? Ja, det ena är då att det är ju vi som har orsakat den här klimatkrisen, och det är vi som måste också åtgärda den, och det är någonting som vi kan göra tillsammans. Så det finns väldigt mycket, tycker jag, kunskap i den här rapporten om hur vi kan gå tillväga för att åstadkomma den här omställningen, både som behöver ske på olika nivåer. Och för mig så vill jag poängtera hälsokris, ledarskap och tillsammans i meningen lokalsamhällenas betydelse. Och blir ni nyfikna så välkomna att läsa mer i vår rapport. Tack så mycket. Jo, väldigt kort summering då. Vi kan ta nästa bild. Nej, just det, jag har ju den här, förlåt. Sorry. Förutom det här vi har gjort nationellt så har vi samlat, vi har ett nätverk av lokala klimatgrupper, och inför valet så tog de här grupperna fram ett upprop om vad kommunerna kan göra för att vara ledande kraft i klimatomställningen. Och vi kanske kan lita väldigt mycket till våra kommuner nu under den här kommande mandatperioden, för där finns det ett tryck på många ställen. Men 112 lokalgrupper runt om i Sverige har skrivit under det här uppropet. Och de kommer från drygt 80 olika kommuner, från Kiruna till Ystad. Partierna däremot, ni såg på den här granskningen som ni som tittar på Allians för rättvis klimatomställning, att det inte ser så bra ut. Forskarna har granskat partiernas klimatpolitik, hur det förhåller sig till en koldioxidbudget. Och det är i princip bara 2 partier som närmar sig förslag som uppfyller Parisavtalet. Och så ser vi att de partier som troligtvis kommer att bilda riksdag, de har verkligen långt kvar i att uppfylla Parisavtalets mål.
Så det betyder att om det ska bli en klimatkraft i samhället så är det stor risk att den inte kommer att komma från regeringen, utan den behöver komma från oss och från er. I organiserad form, på olika sätt. Därför kommer vi i Klimatriksdagen och engagera oss i det här Allians för rättvis klimatomställning. Vi kommer också att starta ett projekt som vi kallar Medborgarkraft i klimatpolitiken, där vi hoppas kunna ha ett antal klimatrådslag runt om i landet under den här perioden. Och finalen kommer att vara en stor klimatriksdag igen våren 2025. Och då hoppas vi att många av er vill vara med. Vi ingår också i två forskarsamarbeten för att fortsätta hitta lösningar. Så, ni är välkomna att gå med i Klimatriksdagen eller kom och prata vidare med oss i våra monter. Nu hälsar jag välkommen till nästa punkt på dagordningen. Tack ska ni ha. Ja, men tack ska du ha. Jättespännande att få veta lite mer i detalj om Klimatriksdagen. Nu hälsar vi nästa gäng upp på scen. Här rullar det bara på. Kliv upp bara, vi ska plocka undan ett bord som står där i vägen för er.